Hallå allihopa, idag ska jag sätta ett fullt footage-lag mot ett fullt ikonlag i FIFA 23 och se vad som är bäst. Men det första vi måste göra är såklart att bygga lagen. Så idag kommer jag öppna några av de bästa packsen i FIFA 23. Vi kommer börja att bygga footage-laget och som tur är har jag redan några footage-spelare i klubben. Och Dries Mertens har jag lyckats packa. Och det här är alla footage jag just nu har i klubben, jag har inga andra. Inte en sån, jag glömde att göra honom, jag glömde att göra sån! I love you too. Så vi behöver 8 stycken footiespelare till detta laget. Och jag tror vi måste börja försöka få målvakten. Den enda målvakten som jag vet har footieskort är Alisson, 98 rated. God damn. Så vi sätter igång med första 10x5 paketet för denna videon. Och vi kommer att börja med såklart en team of season på framsidan. Men vilket land är det? Pellegrino. Är inte han italienare? Oh my god, kolla detta paket! No! 3 stycken ikoner i ett paket! Ah man, man. Paket nummer 2 för denna video, kom igen nu. Kan vi bara bli klar med Alisson snabbt typ? Eller någon annan footage, om vi får någon annan footage bakom Ter Stegen så är det fortfarande bra. Oh! Samma! Nej Lam, du måste försvinna ur mina paket! Vilken prediction, hur visste jag? Äntligen Alisson in i laget mannen. Vi har 4 stycken footage just nu boys. Det här ser bra ut, det här ser bra ut. Vänta lite, låt mig bara testa 10x85 paketet, 84 paketet istället boys. De här är väldigt lika 85, men de är lite billigare. Och jag har hört många säga att de ska vara bättre. Så kan vi ha någon footage bakom kanske? Möjligtvis, kom igen då! 5 stycken guldspelare. Are you serious right now, man? Som tur är så kunde jag ta det foddet och lämna in det i en footies SPC. Och där har vi honom, Thiago Alcantara. Vilken av Thiago-bröderna är det egentligen? Jag har ingen aning. Min bror är Thiago. Han var för billig för att inte göra. Och han passar jättebra i laget. Vi behöver nu 6 stycken footiespelare till. Jo boys, om ni vill ha coins till att öppna packs eller uppgradera ert lag, då kan ni gå in på usevebuy.com. Det är de absolut snabbaste och billigaste. De har hundratals bra reviews, så om ni vill köpa någonting, använd koden SQUARE för 5% billigare. För att få dessa sista footiespelarna så är det möjligt att bara göra massa 10x5 paket. Men vi har förmodligen inte ens tid för det. Kolla, vi får en Petit och en Roberto Carlos och en massa andra spelare. Men alltså, om vi hade kunnat sälja alla spelare i detta paketet så hade vi förmodligen fått typ 5k. Men det har nog tagit för lång tid, så istället så kommer jag göra det bästa footiespelvalet just nu. Och det 86-meter-laget är nu avklarat, vilket betyder att vi har fått detta spelvalet som jag inte ens riktigt vet vad det är. 93+, om vi bara ser en footies här, ärligt talat. Om vi ser en footies nu, kom igen nu, vi går upp, ner, upp, ner, upp. Sibopelle, ge mig en footies. Yes! Oh, Forlan! Är han dyr? Well, strikern är klar i alla fall. Och han länkar via Premier League. Det här ser bra ut. Men nu finns inte det paketet kvar längre. Vi kan bara göra ett av det. Så vi måste börja göra dessa istället. Spelval 90+. Så först av dessa spelval, hur bra kan det egentligen vara? Det är alla i team of season. Jag känner mig inte trygg. Back to back har aldrig någonsin failat en man i hela historien. Oh my god, okej, förstöringspaketet, vad vi kallar det, Oppenheimer-paketet, kom igen nu, ge mig för this. Jag såg, det är alltid Tyskland, eller hur? Allting kopplas till Tyskland. Alla vägar går till Berlin, alltså. Back to back, om detta ärligt talat inte är bra nu, jag vet inte, jag snear då. Kom igen nu, footies, kom igen, vi behöver någon footies nu, ärligt talat, det här börjar bli jobbigt, snälla. Ja! Pointis! Han är 90+, vad händer stat? Det här är vad jag tycker om 80k. Peter Parker! Nej, han kan inte spela som CDM. Nej. Nej, kan Thiago spela som CDM? Nej, vad händer med kemin? Eller vänta, vi kan bara ändra formation. Det blir ganska bra ändå. jag börjar tröttna på dessa. Jag vill bara se rosa. Snälla, jag säljer min själ, jag gör det. Hur är ingen av dem är rosa? Men det skulle inte dröja mycket längre innan jag fick nästa footiespelare. Can't wait much longer. Blå. Yes sir.
300,000 kolomanen! S'il vous plaît! Araujo, in med dig i klubben. What the f... Saint Just! Vänta, vad? Ja, men det har jag fler futtis! Ja, ärligt, okej! Okay. I början av denna video sa jag att de första futtisarna var de enda jag hade. Jag trodde ärligt, jag visste inte alls att jag hade en Saint Just i klubben. Vänta, har jag fler? Jag hade ingen aning. Jag hade ingen aning om att detta var the case. Var kom han ifrån? Literally, var kom han ifrån i? Okej, vi har en till. Vi behöver bara två stycken futtisspelare till. Sen har vi ett fullt lag. Men det här är väldigt svårt, ärligt. Det här är väldigt svårt. Vilket, jag hade kunnat sitta här hela dagen. 10x85 igen, kom igen. Ge mig futtis direkt efter. Vi fick precis Araujo och hittade vår nyfödda Saint Just. Det känns som att få reda på att man har en son i något annat land liksom. Vilket jag inte alls kan relatera till. Bakom Kimmich kan vi ha en futtis. Jag tror det var Son. Announcement, okej. Okay. Jag har precis förberett ett 30 och spel 84 plus. Detta var typ 5 lag eller någonting. Det här måste vara bra. Det här är ett dubbelt så bra paket som 15x84 och det är bara nojer. Det är bara nej, det är Ter Stegen. Jag förväntar mig 99. Jag ska inte ha något annat än 99. No way. Det måste vara futtis. No way! Jag 30 spel 84. Oh my god! Bro, det är så mycket svårare att få futtis än jag trodde. Finns det några futtis SPCs ute? Vi har en Sidney Govou som förmodligen kostar typ 1 miljon att göra. Men ärligt talat, han är kanske... Han är förmodligen lättare att göra än att packa en futtis. Det är lite mycket, va? Vi har också... en Angel Gomez. Länkar inte jättebra i laget. Vi har Quentin Timber. Han kan spela som CDM. Wow, med 99 passning. Inte dåligt, vänta. Rodrigo också. Vi måste nog välja mellan. Men hur mycket kostar Rodrigo? Bara 5 lag. 5 lag är inte mycket. Det är inte mycket att gråta över. Problemet är, vi har dessa tre. Vi kan välja någon av dessa tre att göra. Men vi måste fortfarande ha minst 3 försvarare. Så vi måste få en till försvarare. Det är såklart bara en team of season på framsidan. Är det där Ronaldo? Nej, det är det inte. Jag tror det var Pelé. Oh my god! Han är 400. Nej, du kommer in i Icon-laget direkt. Jag kan få 98 Garincha, men inte en Falcao. Eller ens en Florenzi, han har ganska bra kort. Egentligen skulle denna videon vara i 2 delar. Först skulle jag bara försöka få endast futtis. Men nu är 98. Nej, jag kan inte bygga 2 lag nu. Vi har nu vår första ikon för Icon-laget. Jag menar, det går inte att säga emot det där. Det går inte att säga emot en Garincha. Vilken start, okej. Jag som bara försökte få lite 10x5 paket, lite fodder. Jag kom på att något jag inte hade testat än är spelarvalen. Och jag förstod nu varför. Under tiden jag försökte packa en futtis får jag basically hela Icon Start 11 i 10x5 packs. Bruh, detta är sannoliken ikoniskt. Så som ni ser här, jag kommer lämna in min first owner 94 Garincha i ett Icon anfallarspelarval. Det här måste jag med packlack, han måste åtminstone vara värd typ 15k, lite över marknadsvärdet. Per-Olof! Basically, om vi får en team of the year hullit nu så har Icon-laget vunnit 100%. Sluta Per-Olof, du får inte få någon bra! Oh! Vi tar det! 100k är actually bra! Kolla Eto stats, mannen! 5 står! Booyah! Booyah! Och som ni ser nu, i Icon-laget saknar vi en Icon. Och i futtis-laget nu så behöver vi fortfarande 2 stycken futtis. Men som jag märkte så kan man literally bara köpa en futtis premium, det finns. Du kan få typ en Falcao som jag vill ha för 16 000 coins. Oh my god. Och futtis heroes. No way att vi kan få en Masker. Kan han spela mittback?
Okej. Okay. No way att jag har suttit och öppnat 10x4 paket hela dagen. Så kan vi bara köpa en Match Grano för 20k och bli klara med laget. Vi behöver nu antingen en ytterback eller en mittfältare, och så är vi klara med futtislaget. I ett random 10x4 paket så lyckas vi få en Van Nistelrooy. Men the last dance. Om vi bara lyckas få en futtis här så är vi klara med denna videon. Jag vill inte behöva göra timber. Jag vill ha Rashford. Jag vill ha den fetaste rashen EA kan erbjuda mig. Spana in detta, boys. Boom! Zidane! Åh, det är bara... Åh, 120! Han är bra! Men det är ingen futtis! Hur är det? Du kollar dessa statsen, Oshimen! What? Ingen futtis! I processen av att försöka få den sista futtisen så händer några saker. Oh my... Nej, sista 10x5 paket. Jag kan inte göra mer. Ja! Äntligen! Han är bara... Med båda lagen klara var det nu dags att hoppa in i första matchen. Hey. Gentlemen, ladies and it's magic. Kolla, det där vita kitet ser lite ut som ett icon kit. Och första lag vi möter har viruset. Han och Alisson, det är också trebacksformation. Mannen, alla kör med det. Och han har Ginola. Let's go. Direkt en stil, mannen. För det första, vad var det här för passning? För det andra, hur kommer bollen fram ens? Och för det tredje, mål! Offside. Hierro tillbaka med det, din tjocka! Makelele till Gerard. Vi ser en liten Van Persie. Jag vet inte om det var Van Nistelrooy, Van Basten eller Van Persie. Men Van Persie var rätt. 98 pace från Van Persie. Vi hittar tillbaka till Garincha och det är 1-0. 5 minuter in. Där har vi det. Vi gör en liten goat celebration på honom. Bara för att visa vem det är som bestämmer. Och vem som äger i jätter. Van Persie, 98 pace by the way. Han är literally snabbast i laget basically. God, det är exakt samma mål. Vet du vad? Jag gör det på... Nej, kom, han lämnade. Nej. 2-0 första matchen. Och rage quit! Vi hoppar in i match nummer 2 direkt, mannen. Det där var för snabb. Och om jag känner IR rätt så kommer vi möta ett bra lag nu när han är svensk. Du måste ge mig vinsten. Han har Pelé i bakgrunden. Courtois. Nej! 99 Mbappé, min rumpa är inte förberedd, mannen. Vi börjar dock med boll. Jag tror att vi har hemmaplan advantage. Hipp hurra, här kommer Bumbi björnarna. Den kommer rakt tillbaka. Mannen, EA, det räcker med DDA ändå, ärligt talat. Nice. Ja, oh, det där är så vackert dock. Om det här inte är ett mål, då heter jag Greta Thunberg alltså. Nej, Makelele måste ut ögonblickligen. Ärligt, han passar inte i detta laget. Jag bara känner det. Någonting i mig säger att Makelele inte passar i detta laget, man. Nej, men jag tycker att vi väntar 3 arbetsdagar på att skjuta, tack. Så vackert. Så vackert, mannen! Vilken mål! Tack. Hur hinner ni? Jag är lite petit framför. Yes, kick off! Vi älskar det där! Det här är sista matchen för ikonerna. Vi måste vinna nu. Vi måste vinna om vi vill vinna över futtisen. Jag var ju där. Oj, vad jobbigt. Jag var ju där. Jag har varit där så många gånger. Yes, been there, done that, som de säger. Där har vi honom. Yes, Garincha. Van Persie, jag ser det! Nerpost. Jag hatar... Vilken positionering! Yes! Äntligen! 69:e minuten, mamma! Van Persie är riktigt bra, ärligt talat. Jag har förtjänat honom.
Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Ja, en poäng till. Det här är easy, det här är easy. Vad gör du? Vad är det för... Åh, Macke Lille vinner oss matchen. Åh, wow! Jag hade mycket hellre tagit en Rashford än Florenzi. Men detta är nu futtislaget som vi kommer spela med. Detta laget ska faktiskt vara dyrare än Icon-laget. Så om vi använder Newtons relativitetsteori, som säger att ju dyrare spelaren är, desto bättre måste han vara. Vi är ganska hög press just nu, för Icon vet vi redan resultatet. Om vi förlorar en enda match med futtislaget, så är Icon-laget bättre. Thiago, testa. Dink. Okej. Jag vet inte om offside-trappen är det bästa grejen för dig, mannen. Men hur hinner jag? Kunde ikapp mig? Nej, du är dum. Nej, att Kunde hinner ikapp mig. Det var hans downfall. Det är inte ens att Kunde är bra. Det är bara dåliga passningar, ärligt talat. Favre. Åh, oh, det här är sensuellt. Åh, oh, no way, no way. 2-0 och det är rage quit. Det måste vara. Eller han bara ändrar sig. Nej, det är rage quit. Woo! Det är exakt samma score i båda matcherna. Andra och sista matchen för futtislaget. Så det är upp till denna matchen. Och han kör pass and present La Liga. Intressant. Okej, okay. Vi måste göra 3 mål och vinna. Det kan inte vara så jättesvårt. Mertens säger att börja med Napoli legenden. Åh, det där är så... Oh my god! Ah! No way, jag inte vinner bollen där! EA, ska vi inte straffa honom? Fanns idioti? Nej, okej, jag kommer inte få bollen denna matchen. Nej, denna matchen... Oh, no way! No way, jag scriptade mot mig! No way, det här ser inte bra ut! Vi måste få ett mål med Mertens, annars är vi körda denna matchen, jag svär! Offside, någon... Offside, ja tack, tack EA. Japp. Yes, den är vår! Åh, han är så idiotisk där! Let's go! Åh, vad dåligt, så himla dåligt, så himla dåligt. Alltså, vad håller mannen... Nej, EA, hur? Hur är detta inte scriptat till min fördel? Han är jättekonst med målvakten. Den här måste vara inne Araujo. Yes, den är inne Araujo! 2-0, vi är så nära. Vi är så nära att vinna detta för futtislaget. Nice. Ja, han känner så mycket press. Han upplever så mycket press, den här killen. Åh, pressen! Åh, en till chip med Perisic. Och det är rage quit. Det betyder, om han lämnar nu... Futtislaget vinner! Boys, om ni tyckte om den här videon får ni tumme upp och prenumerera. Kommentera vad jag ska göra nästa gång. Jag har varit squad. Har du sett bra?